Okej, musikens hus. Det känns fantastiskt att vara tillbaka på hemmaplan. Vi har haft lite väl många bortamatcher ett tag nu, så att det är underbart att vara här. Jag vill testa en sak på er som vi har kört nu på alla spelningar vad innan det här. Det är ganska enkelt. Jag har räknat till 4, för jag kan inte räkna längre. Så vi att alla skriker steel, meet steel. Okej? Okay? Ja, förutom dig där. Okej! Vi försöker. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Steel!